Douglas, vilka är röda det är? Helena och Douglas spelar mot Peter och Johan. Så det är röda, ja. Ligger du så bra till? Ja, jag ligger bra till. Okej, då ska jag bara ta det lugnt. Ja, eller knäppa in den lite så ligger den bättre till. Och du... Det är röda med det då. Du har sett på OS hur de gör. Lägg en gard där framför. Det är perfekt. Precis. Och det är Peter Blom. Jag spelar med Peter så där fixar han. Ja. Peter är med den här knockout-killen som bara kommer in och bara krossar allting. Babam! Det är båda de mot. Ja, den tredje där också. Fast vi ligger fortfarande. Ja, då är Johan. Nej, Helena. Ja, Helena då. Är det så stor skillnad? Nej, är ni så stingsliga? Så ja, den är ju bra igen. Så ja, bra jobbat. Ja. Ja, det var foul där med handen tycker jag nog lite. Ja, jag tycker också det. Visst var det lite fusk. Videoupptagning. Ja, vi kör en slow motion replay här sen och kollar. Jag ska göra som du kan. Knuffa bort den blå. Så här. Nej, jag spelar så. Gunnar, eller? Han ligger väl? Nej, det var Johan. Det var jag som gjorde det. Du, så lång jag har. Jag har inte riktigt koll på lång. Ja, den är bra. Den är lite lång. Ja, den är kvar i alla fall. Precis som du sa. Ja, men det var mitt fel. Det var svår mycket igen. Ja. Det är blå nu, Peter. Oj, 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 oj. Snyggt. Din taktik, den är liksom lyckosam i emellan. Ja. Ja, nu bara spränga alla de där. Kom igen, Elina. Såja! Den blåa är vält, den ska bort. Den ska bort? Ja, jag ska bort. Sista stenen för varje lag. Ja, ställningen, det är svårt. Är det röd som ligger närmast? Eller blå? Blå är blå. Sikta på blå då, så får ni 3 points. Den avgörande stenen. Lägg den i mitten bara. Ja, precis. Ja, egentligen. Ja, det är bättre att slå bort den blå, för då får ni 3. Snyggt! Nu, ja, nu åker ju två...